Jon Knuts heter du. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, som du sa, Jon Knuts är 23 år, född 91. Har spelat i Leksand i 4 år i A-laget, 2 säsonger i juniorerna. Är ursprungligen från Malung. Nu blir det flytt till Skåne. Hur är det med språket? Det är lite annorlunda. Det är ju inte dalmål i alla fall. Så... Nej, men det funkar. Beskriv dig själv som spelare då. Nej, men jag är väl en hårt jobbande spelare som har väl, jag tycker att jag har hamnat lite i ett fack i Leksand då, där jag inte fick ut all min potential, kände jag, utan så jag kände att det var, jag behövde röra på mig och kolla om jag kan utvecklas mer på ett annat ställe. Och det blev Malmö då. Varför blev det just Malmö? Nej, men att jag fick en bra syn på föreningen när jag var här och kika, och de var intresserade av mig och jag var väldigt intresserad av dem, och på den vägen blev det sen att jag hoppas att jag ska kunna få en liten större roll här. Ja, vad är tanken, att du ska spela center eller ytter? Det vet jag inte, det är upp till tränarna, men jag har ju själv velat prova center nu i några år och inte fått utrymme för det i Leksand. Det har varit väldigt många bra centrar och sen får vi se om jag kan slå mig in här. Men Leksand ville förlänga ditt kontrakt, eller hur låg det till? Det vet jag faktiskt inte, men jag var ganska klar att jag ville lämna där, och sen vi kom aldrig nu, men att jag hade bestämt mig, ja, det växte fram med tiden att jag inte kände att jag kom till rätta. Känner du någon här sen tidigare, eller du blir ett helt nytt spår här? Nej, jag känner inte en människa, så det är helt nytt. Flyttar du ner ensam eller har du tjej? Hur fungerar det socialt utanför? Nej, men jag har tjej och hon har flyttat med på en gång, så vi har fått en fin lägenhet och kommer till rätta bra. Hur tror du det ska bli att flytta till en större stad, Malung, Leksand, lite skillnad? Ja, det är ju något skillnad. Jag har väl hamnat i bråk med en granne redan och folk har varit sagt till mig om parkeringar hit och dit, så det är lite nytt. Välkommen hit. Tack.